Ja, nu ska vi åka till Lundskullens gravfält då. Och visa runt bland gravarna där. Och det är ju ett ganska häftigt gravfält för att det finns gravar från så många tidsperioder. Och väldigt många olika typer av gravar. Så den äldsta är från yngre delen av stenåldern och sen finns det gravar fram till yngre järnålder innan man övergår till att begrava kristet helt enkelt. Stenarna då, som är en järnåldersgrav, en grav per sten brukar det vara. Man kan ju, de står här på den här sidan av gravfältet och man kan ju förstå att man har velat att de skulle synas. För de syns ju på långt håll härifrån när man tar sig förbi. Med de här så ville man på något sätt kanske manifestera sin närvaro på den här platsen. Att det här, man lägger beslag på det här och det här man bor och det syns på långt håll. Och de är ju magnifika faktiskt. Men när ni gick igenom här nu så ser ni, det är ju stora skador såklart och det är ju mängder med gravar som har försvunnit. Kanske lika många som står här. Men här har vi den här rejäla hällkistan som är av en typ som kommer från den yngre delen av stenåldern. Ungefär 2000 före Kristus, slutfasen. Den är 10 meter lång, 2 meter bred. Om man jämför med den stora hällkistan i Jättakullen så är den 14 meter lång och 4 meter bred. Så den är ju en bra bit större ändå än den här. Men i en sån här stor grav så begravde man en hel familj, kunde man göra, eller en släkt. Så att man fortsatte att begrava upp till kanske 60 personer kunde man lägga i en sån här grav. Så man fortsatte hela tiden att fylla på. Så det var inte för en person. Sen i änden där det ser ut som att den svänger ut i en liten gång, det där är något senare som man har satt upp. Så att original var den förmodligen så lång som den väggen är här då. Och så fyrkantig. Det är 9 hällar i den här långsidan då och 7 hällar i den. Men det har väl förmodligen varit lika många från början. Det är väl slutet där man har plockat upp. Kyrkan byggdes på 1200-talet, men som man kan se då så har det är ju hänt en del med den. Och den brann ett par gånger, eller under 1600-talet brann den ner och byggdes upp igen. Så. Och det som är spännande med den här, det är också det här med hur man tog sig hit, att sydgången, eller promenaden, när man går hit då ser man det genom att stigporten är där. Det ser man ju väldigt fint och tydligt där. Då har man ju också väldigt fin utblick över gravfältet, så man kan ju undra lite liksom. De måste ju haft med varann att göra på något sätt i alla fall, att man har vetat om varann. Sen brann ju kyrkan 1905 och byggdes upp. Så byggdes det en ny kyrka här borta då.
Och det skulle säga också att när kyrkan brann, den byggdes om på 1700-talet. Så då, när den brann, då hade den väldigt mycket 1700-talets prägel. 1750 byggdes den upp. Eller byggdes den om och fick en förlängning här av koret. Mm. Och då fick också kyrkogården sin form med de här stenmurarna kring och trädkransen och detta. Det har liksom den prägen från 1700-talet ungefär. Sen när man byggde kyrkan här borta 1905 eller 6, som byggdes i nationalromantisk stil med en annan orientering. Det normala är ju annars öst-västlig riktning då, med det heligaste mot öster. Men den ville man lägga så att den var placerad så den syntes väl ut med Kungsvägen som gick förbi här. Så då, och den här platsen föll i glömska lite grann och blev förföll. Och sen kring 20-talet så fick man upp ögonen för den och började, ville ta hand om den. Och hembygdsföreningen startade, vilket säkert någon av er känner till väldigt väl. Och då kom arkitekten Axel Forsén som gjorde väldigt mycket såna här kyrkorestaureringar och sånt på den tiden. Och gjorde en upprustning som kanske inte var så här jättelyckat i alla lägen då, med cementlagningar och sånt. Så då ska jag fortsätta och prata lite om arkeologin i Vårgårda till kaffet. Annie ska... ja, du kan bläddra, du kan bläddra. Så då tänkte jag lägga upp det så här att jag pratar lite om den förhistoriska tiden i Vårgårda utifrån några kända fornlämningar som finns här. Sen tänkte jag, när vi kommer till bronsåldern, så tänkte jag komma in på de undersökningarna som vi ifrån Västarvet har gjort längs med E20 nu förbi Vårgårda. För där har vi hittat en del spännande saker som kan vara kul att visa. Så vi kör vidare. Här är Vårgårda kommun då. 2484 fornlämningar. Kan vi ta nästa där? Så, kan ta tillbaka en. Så ser det ut när man lägger på dem. Det är ganska mycket. Och då kan man ju se att mycket ligger längs med vägarna. Och det har också att göra med att man har gjort undersökningar under bebyggelse på senare tid. Längs med vägar och under bebyggelsen. Tätt runt omkring Vårgårda där. Centrum. Och mycket finns kvar som inte är känt. Men om vi börjar från början då. Efter att isen drar sig tillbaka från Sverige. Så har vi ju de allra äldsta spåren finns ju längs med kusterna i södra Sverige. Men när vi kommer en liten bit inåt landet här så hamnar vi på Mesolitikum. De äldsta spåren då. Men i Vårgårda när det verkligen börjar, när man börjar hitta mycket spår, då får vi gå lite längre fram i tiden. Men från Neolitikum så har vi ju en hel del hällkistor som finns här då. Och det är också det som brukar kallas för bondestenåldern, för det är då man slutar att samla och jaga och börjar odla och bli mer bofasta. Och det är också därför de här hällkistorna kommer fram då, för att då bor man länge på samma ställe och man fortsätter att begrava på samma ställe. Och då har vi de allra äldsta typerna av gravar då som vi har.
Det är Dös som är den äldsta, men det är fortfarande en från yngre stenåldern då, från bondestenåldern. Och de är vanligast längs med västkusten och Skånekusten. Jag tror inte det finns någon här alls faktiskt. Inte heller någon gånggrift som är nästa steg då, som man övergår till när man slutar med dösarna. Och dösarna är ju mer, om man ska skilja dösar från hällkistor, så är det mer stora, att en sida är ett block. Medan hällkistorna har många block och är mer kistformade då. Men de hör till ändå en typ av stenkistgravar kan man säga. Och gånggriften har ju en gång då som man går in i och lägger in de döda som en gravkammare. Men den har en gång från sidan och inte som den hällkistan då, där man också, som vi såg idag, där man också lägger in många människor, men den har inte den här gången då som är typisk för gånggriften. Så här kommer vi till hällkistorna då, och det vet vi att det finns flera stycken här i Vårgårda. Och den här bilden är från Jättekullen då. Där ser man kyrkan i bakgrunden. Och den är ju Nordens största hällkista. 14 meter lång och 4 meter bred. Och den skissen där uppe är ifrån fornminnesregistret. Den är från 50-60-talet någonting. Upp ovanifrån då på hällkistan. Och den är indelad i 3 rum invändigt. Men den har väl inte haft det där hålet då, som vi pratade om i fält, att kamrarna delas av en häll som är genomborrad av ett hål, utan det är heltäckande hällar på den här. På en takhäll här så finns det skålgropar. Och det är ju brukar man ju säga, en bronsåldersföreteelse. Men de här hällkistorna är ju också, de ligger lite i övergången mellan stenålder och bronsålder. Så att det kan ju hända att det är en sån fas att man faktiskt har gjort dem medan den har varit öppen. För sen täcker man ju över dem av jordhög, och då är det svårt att komma åt och göra skålgropar i takhällarna. Och även de äldsta bronsåldersgravarna kan ha en stenkista inuti röset till exempel. Så att det är en övergångsfas där man flyttar ifrån de här stora hällkistorna till mer sten. Där graven mer är typisk som ett stenröse. Eller som en större hög då. Men de påminner ju om varandra. 11 hällar på varje sida har den här då. Alla har väl varit och tittat på den. Södra gavelhällen saknas här då. Så kommer vi in i bronsåldern. Galsta-yxan känner alla till också. Som hittades i ett grustag borta i Tumberg. Och det är ju ett ovanligt depåfynd. Alltså en nedläggning av ett föremål som inte, som i ceremoniellt syfte kan man säga. Och då har vi yxan låg där tillsammans med 4 sönderbrutna halsringar. Och varför man gör sönder saker innan man lägger ner dem, det förekommer också, men det vet man inte riktigt vad det beror på. Men det har någonting med ceremonin gör att man bryter sönder innan man offrar det då. Här är en hällristning som visar en liknande typ av yxa. Men det är också så med hällristningarna att det är svårt att veta vad de betyder också. Men det är ganska intressant att man kan se den här typen av yxa förekomma på båda de här rituella sätten. Man kan se baksidan av den yxan han har här. Att den där knoppen påminner mycket om den där knoppen han har här uppe då. På den. 1950 var det man hittade den här yxan då i ett grustag, och man grävde fram den och visste inte riktigt vad det var, och så blev den liggandes, och sen senare så upptäckte man att det var något speciellt med den.
Men då var grustaget redan igång och det var väl bortgrävt där man hade hittat den. 36 cm lång och 26 cm bred. Och den består av en tunn brons som är gjuten ovanpå lera, så att den är inte massiv i brons, utan den har aldrig kunnat användas, utan det är ett ceremoniföremål. Och den har kunnat typbestämmas då till slutet av bronsåldern, ungefär 500 före Kristus. Varför var den spännande? Är det på Stadsmuseet? Ja. Vad sa du? Hur man använder den? Har du någon tanke om det? Nej, det är ingen som vet. Ja, det är väldigt svårt. Det lilla man har är ju ifrån hällristningarna och de säger inte jättemycket heller. Det här med yxans symbolberg under hela bronsåldern, eller från Kreta under den minoiska tiden, där är också yxan, eller en dubbelyxa, en symbol för guden. Och det finns med genom hela Europa och upp till oss under just bronsåldern. Ja, sen kommer vi in lite på E20 här då, som vi har gjort arkeologi inför. Och då är det så att när man ska bygga en väg eller bredda en väg, som i det här fallet då, så kallas vi arkeologer in ganska tidigt i skedet, för att det ska inte bli några överraskningar när man väl ska bygga vägen sen, utan man vill att arkeologin och allt annat ska vara avklarat i god tid. Så vi började med en steg 1-utredning här då, där vi gick längs med vägsträckan och tittade rent okulärt om vi kunde hitta fornlämningar som syntes. Gravar eller röjningsrösen eller sånt där som inte var känt sedan tidigare, men som gick att se. Och vi letade också efter platser där vi tror att bebyggelse kan ha funnits under förhistorisk tid. Alltså de här sandiga platåerna som är lämpliga att bo på. Och då hittade vi de här platserna. 14 platser tror jag, va? Dit vi gick med en maskin nu då i våras och undersökte. Och en del av de här kommer att där kunde vi se att ja, men det finns lite spår. Människor har varit här och grävt en grop eller lagt en härd. Men det har inte varit en stor boplats, utan det är ett spår efter människor, men inte så mycket mer. Och de platserna gör vi inte så mycket mer med heller. Ofta är det också bara några meter från vägen. Så att boplatsen kanske fortsätter, eller ligger en boplats längre bort, men just där vägen ska ligga så finns det inte så mycket. Och på vissa av platserna så har vi hittat lite mer. Det har varit delar av hus och eldstäder. Riktiga boplatser där man har levt och verkat. Och där kommer vi att komma tillbaka för att avsluta innan vägen ska byggas då och ta bort fornlämningen. Jag tänkte visa två av platserna här då. Tumberg 74 är beteckningen då på den boplatsen en av boplatserna som vi hittade, som låg, den ligger mitt emot Rasta. Ni kanske har kört förbi och sett när vi var där med grävmaskin. Och då går det till så att vi tar upp, ni ser på plankartan här bredvid. De vita strecken är våra schakt. Den streckade linjen markerar hur stor boplatsen är. Alltså det här. Sen är det här också vägens bredd, så att boplatsen fortsätter ut åt det här hållet, men där ska inte vägen ligga, så där går vi inte in och undersöker då. Och sen lägger vi sådana här schakt då. De här små prickarna i olika färger visar spår efter människor som vi hittar. Så till exempel de svartaste där är eldstäder här där. Sen hittar vi
en del stolphål. Och stolphål är ju alltså, det är ett väldigt konstigt namn på någonting. Men det är så att eftersom man byggde i trä så satte man ner stolparna, man grävde ner stolparna djupt ner i jorden. De stolparna som skulle bära huset. Och då, eftersom man grävde dem ner genom matjorden och en bit ner i sandmaterialet helt enkelt. Då, även om man har odlat över den här ytorna fram och tillbaka och tagit bort mycket av spåren som fanns högre upp, så finns de här stolphålen kvar där stolpen har suttit, alltså stolpen som har burit husen. Och hittar man de stolparna på rätt avstånd ifrån varandra så att man kan se att ja, men här har det faktiskt stått ett hus, då kan man säga det. Sen hittar man mycket andra gropar, skräpgropar. Ibland finns det ugnar. Det kan finnas rännor, diken runt omkring husen och sådär. Så här ser det ut. Och just på den här platsen så hittade vi ett stolphålspar. Jag kommer att visa, det kommer en bild på hur husen var uppbyggda sen så blir det lättare att förstå. Men de står parvis. Taket bärs upp av stolpar som står parvis inne i husen. Det kanske har varit på någon sån här bronsåldershus eller så, tittat på Vitlycke eller sådär. För där står stolparna står inne i huset. Och i de här stolphålen så hittade vi såna här lerkulor som man också har lagt ner i som ett offer. Och det förekommer under förromersk järnålder, slutet av bronsålder, förromersk järnålder, att man offrar små lerkulor i stolphålen till huset. Och det är också en lite av en gåta, för att vad det betyder vet vi inte riktigt. Men man har medvetet lagt ner de här små kulorna då i huset. Så någonting har det betytt. Och det är inte ovanligt att man offrar i stolparna till huset. Hur djupt behöver ni gå ner och gräva innan ni hittar? Vi tar bara bort matjorden. Okay. Och då avtecknas det som en gång var grävt ner under det som idag är matjord. Då, det kan vi se. Men då är också översta delen av de här grejerna bortodlat. Så att vi hittar botten kan man säga av sånt som människor grävde ner för 2000 år sedan. Då. Men är det så att stolparna är trä? Mm. Så multnar de? Ja. Vad är det ni ser? För marken måste ju rämna om sagt, eller? Nej, det, alltså, antingen så förmultnar stolparna och då ser man en mörkare färg av sand. Helt enkelt. För att det ligger där, sen kommer det ju lite maskar och sånt där och kryper igenom. De drar med sig sand, kommer in i fyllningen, men det hålls ganska kompakt. Sen blir de blekare och blekare ju längre tiden går, så att lämningar från stenåldern kan vara väldigt bleka medan vikingatida lämningar är ganska tydliga. Du sa under matjorden, är det en meter eller två? Nej, 30 centimeter ungefär, 30-40, beroende på hur djupt man har plöjt. Ja. Var det i Tumberg då, denna som jag hittade? Den här? Ja. Precis mitt emot Rasta. En annan spännande plats som vi var vid nu längs med 20, det är lite längre söderut. Den kallas för Kullingshövde 82. Den ligger ner mot industribebyggelsen som ligger där nere. Bågårda hus. Tror jag, i höjd med ungefär. Det här ligger på samma sida som Vågårda hus. Mm. Ja, det är den här då. Så E20 går här i mitten. Så vi var och grävde på båda sidor om E20. Men just, och det här kom det också jättemycket spännande saker. Just här var det en lite speciell grej jag ville berätta om. För att i en grop så kom det ett jättestort kärl. Som var rabbat. Och rabbade kärl, det var en teknik man använde vid tillverkningen av keramiken som kopplas till bronsåldern. Och det var jättestort. Sådana stora kärl hittar man vanligtvis inte. Det finns något exempel från Skåne. Men helt unikt för den här delen av Sverige. Och det här är bottenplattan då på det här stora kärlet. Så att det har varit riktigt stort. Sen har det blivit bränt så att det nästan har smält. Sen har det gått i små bitar och sen har man stoppat ner det i den här i gropen. Och det roliga var att gropen dateras till
romersk järnålder. Så att man har på något sätt haft kvar det här jättestora bronsålderskärlet. Och så har det hamnat i en grop långt senare. Flera hundra år senare än vad, när det tillverkades. Här är ju en intressant yta också då, som jag vill ta upp. Här är ju en stor yta som utreddes tidigt. På slutet av 90-talet tror jag man var där och utredde. Eller början av 2000-talet. Men schaktade ganska glest. Och utredning, det betyder att man går in och schaktar. Man sökschaktar efter fornlämningar helt enkelt. Och här är det så stora sandiga partier så att det är lätt att missa fornlämningar som kanske ligger där. Och här schaktade man ganska glest. Och då visade sig att man missade en del där det låg ett stort antal hus. Och sen när det ska byggas här nu då, så råkade vi se att men här ligger det ju mängder med grejer. Så på den här ytan då så hittade vi alla de här husen. Och nu ser det här kanske inte ut som hus för er riktigt. Om vi tar nästa igen där så kommer en modell av ett hus då. Och då byggde man upp dem på det sättet att taket vilar på stolpar som är nedgrävda på det här sättet i jorden. Och sen så har man väggar som också står på stolpar runt omkring. Och de här väggarna kan vara flätade av grenar och klinade med, täckta med lera till exempel. Så det vi ser, de spåren vi ser då i jorden, det är de här raderna av stolpar som är nedgrävda. Ibland kan man se väggen som sticker fram. Och det är också en ovanligt många hus för att vara på en och samma yta i den här delen av Sverige. Nej, det här var dateringar som vi har gjort i trakten här då. Så de blåa är yngre järnålder. De röda, det kanske är svårt att se dem, men trianglarna är vikingatid. Fyrkanterna är vändeltid och de blåa ringarna är folkvandringstid. Så att det är, alla är från 500 efter Kristus till år 1000 ungefär. De röda är äldre järnålder. 500 före till 500 efter ungefär. Och sen är de svarta prickarna bronsålder. Och det jag ville visa är att det finns en väldigt kontinuitet i bebyggelsen i den här trakten. Så att man har bott på ungefär samma ställen sen bronsåldern. Och det kan man också se på gravfälten som speglar det där att man har bott kvar på samma ställen och använt samma gravfält under lång, lång tid. Så, tack!